Lyssna nu. Och nu hörs datorfläkten. Den har jag inte hört på evigheter. Ölkylen är tyst, vilket den aldrig är. Ish. Och värmepumpen slog just av. Då hörs datorfläkten. Den har jag inte hört på evigheter. Smith Street Brown Ale. Jag har tänkt bastu. Smith Street, men ni vet Dalarna där. Maltpilsner, Karamuners 3. Maltpilsner, Karamuners 3. Kararoma, Karamell 100. Hops, Columbus, Cashmere, Equinot. Gist, Seyfel 4. Safale, som jag säger. OG 1054, FG 1016. Jag gillar när det står sånt. Please join us. Us on our journey to illuminate the various beer cultures in attempt to make craft beer thrive and know what in every Smith Street brew you hold lies your vision and pride. Nice. Det var någon som tipsade. Nu kommer inte jag ihåg vem det var, för det var ett tag sedan jag såg den på bolaget. Jag bara, ja just ja, det var någon som sa det. Så tack för tipset då helt enkelt. Bottle cap. En brown ale, det är höst. Jag tänker nog att jag lyfter upp den i oktoberhöstflödet. Brown ale. Jag dricker gärna en sån här. Antäppsnittet, 344, 4100 ratings. Ja, lite lätt ljusbrunt. Snyggt, kopparish, bra färg. Fint, lätt ljusbrunt skum. Snyggt. Vill vi ha en liten karamellton här? Doftar ingenting. 32,90 kostar den på Bolis. Det vart som ett lock här. Väldigt tätt skum. Jättegräddigt faktiskt. Där. Ja. Kommer inte fram jättemycket aromer. Kanske aningens daddel. Men det är svårt. Skummet låser som ett lock. Så att, skit i det. Det doftar säkert jättegott. Hej. Ljus och tunn men samtidigt humlad, mer som en bitter-ish. Svårt att plocka ner det här. Ja, då kommer det här då. Jag tycker att maltgivan är lite för liten. För att man ska ha en brown ale hade jag velat haft lite lätt fyllighet. Nu blir det nästan som en välhumlad mörklager istället. Men humlegivan är så pass bitter. Så att det kan gå åt brittisk bitterhållet. Men om du hade gjort det, då hade det behövt en liten högre maltnota för att balansen skulle lira. Jag tycker den blir lite obalanserad. Den är inte oangenäm, men det blir lite fel. Ja, det blir inte den här. Det blir inte den här sköna en glidsmakresan, utan det blir lite bumpy. 3,5 snitt. Jag tycker inte det är en 3,5. Kommer vi på en plain 3? Nej, jag tycker inte det. Fan! Det är ju typ min favoritstil. Nej, men 2,75. Hej då. Fan! Thank you!